den dominerande känslan är glädje, lättnad, kanske rent av upprymdhet. Men det finns naturligtvis i det här också ett stänk av nostalgi. Och jag inser ju att jag kommer att sakna väldigt mycket av det som jag har ägnat mig åt under väldigt, väldigt lång tid nu. Efter 10 år som partiledare, finns det någon fråga som du känner att du inte hann lösa? Det är ju det fantastiska i politiken att det dyker hela tiden upp nya frågor och en del frågor kvarstår som betydande problem. Men arbetslösheten är en sån sak naturligtvis. Men om man tar på hälso- och sjukvårdsområdet som exempel så är jag fast övertygad efter många år att administrera svensk hälso- och sjukvård att nuvarande organisationsform är illa vald. Vi behöver förändra den och jag tror ju att vi skulle vinna väldigt mycket på om staten var den som drev sjukhusvården i Sverige. Jag tror det skulle kunna bidra till mer jämlik vård genom att styrningen förbättras. Vi skulle kunna använda våra resurser på ett bättre sätt än vad vi gör när vi har landet indelat i en mängd olika små landsting med väldigt olika förutsättningar att klara sin uppgift. Vad är du mest stolt över under den här tiden? En sak är ju förstås tillkomsten av alliansen. Jag var en av de 4 partiledare som skapade alliansen som ju förändrade egentligen hela scensättningen för svensk politiskt liv. Och ska man ta några konkreta politiska områden så tycker jag avskaffandet av fastighetsskatten, det jag känner att jag som person betydde väldigt mycket för att det skulle kunna åstadkommas. När det handlar om att införa åtminstone ett litet mått av valfrihet för småbarnsföräldrar, fokus på kortare väntetider i vården, så är det områden som jag hoppas att någon ska minnas. Nu avgår du, Fredrik Reinfeldt har redan avgått. Vad kommer hända med alliansen nu tror du? Jag tror att det är en väldigt stabil form och de som har tillkommit som nya partiledare i andra partier och den som tillkommer som partiledare i mitt parti imorgon tror jag kommer att gilla den här formen och fortsätta att utveckla den. Men det är också så att den här tiden av opposition som jag hoppas blir en kort exiltid ändå behöver användas till att förnya och förändra en del så att vi har nya bra förslag att möta väljarna med 2018. Vilka tips har du till Ebba Busch Thor? Ja, det är väl 2 saker. Det ena det handlar om att politik är inte en mans person eller en kvinnas person utan det är ett lagarbete. Se till så att du väljer de bästa möjliga medarbetarna och se till så att ni svetsar samman. För det behövs i tider av snålblåst och motvind så är det bra att ha några riktigt tajta vänner omkring sig. Och det andra det handlar ju om att jobba vidare med hur en kristdemokrati ska se ut på 2000-talet. Alltså hur möter vi med vår värdegrund och med våra grundläggande idéer de samhällsfrågor som vi har att brottas med idag. Så det handlar ju om både personer och politikens utveckling som man bör ägna sig åt. Du har ju suttit i riksdagen sedan 91. Vad väntar nu för dig? Högst oklart. Jag vet ännu inte vad jag ska göra. Jag har velat göra jobbet ända in till målsnöret. Målsnöret ser jag där imorgon. Sen får jag lite tid för eftertanke. Och det är inte så att det saknas förslag från olika håll. Men det handlar ju lite om att sortera vad jag verkligen vill göra. Så att dels att det blir rätt och dels att man känner att man har valt rätt. Jag tror inte jag kommer att bli sysslolös. Har du något förslag som sticker ut ur mängden? Ja, det är många som sticker ut ur mängden. Men jag vet ännu inte vad jag ska göra. Vi får återkomma till det.